Hej allihopa och hjärtligt välkomna till den fjärde utgåvan av 24 Hour Business Camp. Och det är nu ni ska applådera. Lovely, underbart. Det är faktiskt fjärde gången vi gör det här eventet nu och det är fortfarande i beta. Det har ni säkert upptäckt. Det kommer aldrig att bli fullt färdigt och lanseringsklart det här eventet. Utan vi gör det as we go along. Det är egentligen inte jag som ska hälsa välkommen, utan jag tänkte vi gör så här. Ted, du kan väl bara ställa dig upp och vinka. Det här är Ted Valentin. En applåd för Ted. Ted är alltså eventets fader. Det var han som i januari 2009 såg till att vi samlades här för första gången. Och Ted är också den som kommer att se till att vi slår i den här gånggången när den klockan har räknat ner. När klockan alltså är 12 idag på måndagen. Vi har en till som jag tycker ska vinka välkommen. Pernilla, vinka välkommen. En applåd för Pernilla. Pernilla Rydmark är från .se, internet- och infrastrukturstiftelsen, och den som är ansvarig för att råda ihop där. Det är hon som bland annat har sett till att ni har ett rum att sova i här nu och har sett till att vi allihopa finns här och att det här kan fungera. Det är andra året som .se står som arrangör för det här eventet och det går bara bättre och bättre skulle jag vilja påstå. Sen har vi en tredje välkomsthälsning och det är ifrån de fantastiska Hasseludden Yasuragi. Välkommen upp Alice. En applåd för Alice. Hjärtligt välkomna, eller irashaimas som man säger på japanska, eller hur? Är ni laddade? Ja, jag förstår. Vad roligt att ni har hamnat här igen. Hoppas att ni kommer att trivas minst lika mycket som ni har gjort förr. Så jag önskar jättelycka och det kreativa, allt som är hos er, att komma fram. Ni är lite blandade i våra rockar, yukata, och lite privata. Det är också spännande. Och att behålla lite känslan, därför att Yasuragi står för inre ro och harmoni. Och genom det stimulera det styrka som är hos er under den här tiden som ni har. Jag har förstått att ni kan inte hamna så mycket i badet. Det är öppet just nu till 22 på kvällen. Och sen från klockan 6 imorgon bitti. Om ni bara vill gå förbi och kika är det självklart möjligt under de här timmarna. Jag är där en del och sen min kollega också. Men anpassa hur det funkar och om ni känner er ledsna så, eller tycker ni att det är för mycket så tycker ni juppi! Det är här och det är några timmar och vi blir glada och lyckliga och allt kommer att gå jättebra. Vi tar hand om er på det bästa sättet med allt, måltider och allt som hör till. Och hoppas att det blir några timmar av sömn även om ni har det fullspikat. Så jag önskar jättelycka och ha det strålande, skönt och njut att ni är här. Vi njuter att ni är här. Tack. Tusen tack Alice Lindahl från Yasuragi Hasseludden. Det är faktiskt väldigt speciellt här. Det är fjärde gången jag är här men jag har varit på en massa andra hack också. Jag tror man kan säga att det som är speciellt här är faktiskt det som lokalen ger oss också. Vi är lika sjukt peppade inuti som vi alltid är när vi ska hacka 24 timmar. Men på ytan så är vi kolugna, eller hur? Precis så det känns. Jag heter Joakim Jardenberg och jag kommer att vara något av en slags värd här under den här resan. Det betyder inte att jag kan svara på alla frågor men det betyder att jag i alla fall kan försöka och att jag kan peka er i rätt riktning. Så att bara hugg mig. Jag kommer att sitta i huvudsak tillsammans med .se-gänget där nere i den hörnan där. Man kan säga att det är liksom lilla admin-hörnan där nere. Så är det någonting så bara kom ner och fråga oss. Men det är ett par saker som vi vet alltid dyker upp och nummer ett på den listan det är det här med nätverket.
Och det är bara att erkänna, vi har ett nätverksproblem här ute. Det är något av en tradition för 24 Business Camp. Och vissa traditioner, de vill man ju gärna vårda, så att vi har liksom bestämt oss för att det är så det ska vara. Det betyder att vi måste försöka hjälpas åt med de resurserna som finns här. Det är ju ett homerun-nät naturligtvis som är uppsatt här, och det finns sådana här klisterlappar så att ni kan logga in på det. Men vi måste försöka spara på den resursen, så att stäng av fildelningen under tiden ni sitter här. Kanske till och med fimpa Dropboxen. Försök att se till att om ni lyssnar på Spotify så kanske gör det från telefonen. Ted vill att vi skulle Facebooka från telefonen också. Jag vet inte om han har testat Facebook-appen i iPhonen, men det var en indikation vi fick i alla fall att försöka. Och likadant om vi sätter upp internetdelning från våra telefoner, så kör gärna det sladdat in i datorn så att vi inte får sådana här elektrosmogproblem. Det är många trådlösa nätverk redan som det är som slåss om kapaciteten här. Men det där löser vi. Det brukar alltid funka. Det är liksom så mellow. Det funkar. Det kommer att fotograferas och filmas och skrivas och twittras en herrans massa härifrån. Jag vill att det ska vara så mycket sådana aktivitet som möjligt. Och då använder vi hashtag 24HBC. 24 Business Camp 24HBC på allting vi lägger upp överallt. För då kan vi samla ihop det här, och det är så fantastiskt mysigt. Jag satt nu när jag preppade inför att vi skulle åka iväg och tittade på allting som fanns från 2009, de olika två gångerna vi körde då, 2011. Det är underbart att ha det här arkivet, så se till att vi hjälps åt att fylla på det så mycket som möjligt. Vi kommer också att ta hjälp av er med en liten enkät. En av de saker som jag tycker det är sjukt viktigt och som det just nu är på väg att tippa över och verkligen bli på riktigt, det är det här som handlar om offentliga data. Alltså öppna offentliga data med API och så vidare. Och då har vi en snubbe som heter Jan Kjellberg och Erik Lackoma, hans kompanjon, som har en enkät som de för andra året skulle vilja att vi fyllde i. Så vi kommer att se till att den finns överallt på alla borden, och så hjälper ni till att fylla i den, och sen lämnar ni ner den i adminhörnan när ni är färdiga med den. Jag ska bara påminna också om vikten av nätverkande här. Att ni försöker hitta tid att knyta ihop er med de som ni normalt sett inte umgås med. Vi har redan haft ett fantastiskt möte här mellan KTH och Hyper Island. Det bara klickade, så jag tyckte det var underbart. Vi hade det i livesändningen igår. Och ju fler sådana möten, ju intressantare blir det här. För det finns ett antal saker som vi vill ska komma ut av 24 Business Camp. Det ena är naturligtvis att ni ska ha en fantastisk två dygn här ute och verkligen så känna er peppade och psyched. Det andra är att vi vill att det ska komma ut riktigt, riktigt bra hack. Och Ted brukar ju prata om kärleken till koden. Den är central. Den är oerhört viktig. Så hellre någonting som rullar och funkar och är live på tisdag klockan 12 än en halvkukt affärsplan, om vi ska så definiera det. Men den tredje saken som är minst lika viktig, det är faktiskt vad som händer efter att ni är färdiga här. Inte med just det hacket ni har gjort kanske, utan med de kontakter ni har skapat. Och det här, om vi tittar tillbaka på de tre eventen som har varit tidigare, så har det skapats nätverk och det har skapats kontakter mellan människor här som har lett internet-Sverige framåt. Och det där är oerhört viktigt och tungt och centralt och faktiskt jättemysigt. Så se till att hitta tid att prata med varandra. Nu ska vi in i ett litet presentationsspår här. Jag vet att ni vill komma igång och hacka, men vi ska köra lite korta, snabba presentationer bara. För det finns ett antal nyckelpersoner som är väldigt viktiga för att det här skulle bli av och för att det här ska kunna genomföras på ett bra sätt. Och först upp på scenen vill vi ha .se-gänget. Så att Pernilla, du får ta lead här och berätta lite grann om vad .se, hur ni tänker runt det här och vad mer ni har att erbjuda er lilla gottepåse. Pernilla Rydmark, en applåd till. Hej hej, tack tack, och jätteroligt att äntligen se er här. Och jag vet precis vad alla heter, men jag vet inte vilket ansikte som passar till vilket namn. För nu har jag suttit med den där placeringslistan i några dagar, och jag hoppas alla är någorlunda nöjda. Det är lite lätt att svårt att trolla fram rum som inte finns. Det är fullt här på Yasaragi. Det är inte bara vi som är här. Det är ett populärt ställe. Men det har verkligen varit en liten vånda att komma hit. Och nu är vi här, så nu är det upp till er att jobba på det här. Och vi andra, vi får ta det lite lugnt. Men vi är i alla fall här för att serva er om ni behöver någonting. Så tveka inte. Det är jag, Emily, blondinen där. Elisabeth med det röda håret kan också hjälpa till. Niklas,
också syns inte riktigt. Naturligtvis vill man inte synas så mycket. Och sen har vi också en styck Anna som sitter här längst ner. Så ner i den här hörnen, precis som Jocke sa, så kan vi hjälpa till med det mesta. Ja, och sen så tillbaka till varför .se gör det här. Förra året så var det ett väldigt mycket nära samarbete med TED och kanske mycket också tidsbrist. Alltså det tar väldigt mycket tid att hålla på med det här. TED har sin egen lilla låda som han hellre vill hålla på med än det här kanske. Och då är det naturligt att kanske alla de här admin-bitarna, det är ju det som tar tid alltså. För jag vet att TED jättegärna kommer hit och hacka, men att sitta med de här listorna då, det är kanske inte det man vill göra mest av hela tiden. Och så vi hjälpte till förra året och det var naturligt för oss att faktiskt hjälpa till lite till. För vi märker att det här är ett populärt event. Vi märker att det här kan bidra till det som är viktigt för oss, att Sveriges internet utvecklas. Och det är just det, att internet utvecklas, som vi vill ska hända här. Och det behöver inte bara betyda att man faktiskt är och pillar på själva internet, utan det är ju människorna som brinner för internet som är viktiga också. Och det är ju ni. Vi var inne på det igår när vi hade vår kvällssändning, Jocke, att här är faktiskt väldigt många generationer av internet i Sverige som är representerat här idag. Vi har en väldigt, väldigt liten internetinvånare som är alldeles 12 veckor gammal och som säkert kommer att se ett helt annat internet än vi som... 13, okej, förlåt, 13 veckor. Och som vars framtid kommer att vara internet. Medan för oss som kommer ihåg hur ett modem lät och hur de där telefonlurarna såg ut som man stoppade in i modemet. Det är ju en helt annan upplevelse som dagens ungdomar och barn inte vet någonting om. Så det krävs lite ödmjukhet ibland att överbrygga de här diskussionerna och förståelsen av vad internet är idag och vad det var och vad det kommer vara i framtiden. Men jag är helt övertygad om att även om det finns krafter som vill stänga ner internet på sina platser här i världen, så är det inte så lätt att göra det. Och Sverige ligger långt fram i utvecklingen och det ska vi fortsätta att göra. Och det är det inte bara .se som tycker, utan det är flera sponsorer till det här eventet som tycker och sponsorer till andra event som verkligen står och vill att Sverige ska stå i framkant på den här utvecklingen. Och jag vet att jag inte skulle säga det här, Peter, men vi har ju vissa då medlemmar i vissa regeringsorganisationer här då kanske till och med som kan påverka det här. Så att om ni har några sådana politiska åsikter så gå till Peter Kranz. Du får vinka här nu, Peter. Nytillträd. Jättepinsamt, Peter. Men ja, så är det. Politiken är också viktig vad det gäller internet. Stiftelsen är en stiftelse och vi har vårt uppdrag vad det gäller svenska toppdomäner. Och alla fyller vi vår plats i det här ekosystemet runt internet. Jag vet inte om jag ska säga så mycket mer, Jocke. Vi kommer att komma tillbaka mot slutet av det här eventet. Jag vet att du har många punkter här på din lista. Ska jag säga något om katalysator kanske? Ja, varför inte? Ja, katalysator. Det vet ju alla vad det är som håller på med bilar. Men det här är något helt annat. Det här är ett projekt vi har som Vinnova, Verket för innovationssystem, är med och samfinansierar. Och det är egentligen ett sätt för oss att bygga ihop ett antal event. Vi har 24 Hour Business Camp som TED var med och skapade. Vi har Internet Discovery Day som Johan Jörgensen. Johan, var är du? Där. Skapade. Och vi vill även starta flera sådana här event och lite get-togethers och eat and meet-grejer. Och vi har fått finansiering att göra det här i 2 år. Och det är jag och det är Emily och Niklas som kommer att rodda det här under 2 år. Och vi vill jättegärna att ni kommer med synpunkter på vad ni behöver. För det här gör ju inte vi för vår skull. Vi har redan saker att göra. Men det är ju ni som är nätentreprenörerna som vill bygga de här tjänsterna. Vad är det ni behöver? Och den frågan kommer komma tillbaka i enkäter och vi kommer också fråga er personligen här under dagarna. När vi kommer att störa er och fråga vad ni håller på med och sådär. Så att det är katalysator om ni hör det namnet. Så tänk inte på bilar, tänk på oss och tänk på 24 Hour Business Camp då. Jättebra. Okay? En sak till bara. Ja. Priset. Just det. .se är generösa och delar ut ett litet pris också. Till ja, vi har ju då juryns pris. Vi instiftade detta förra året. Reglerna är som, eller vad ska jag säga, juryn. Vilka är juryn? Juryn så är det du och jag. Vi har TED.
Och sen så har vi också Vinnova, och det var vi som var med från början. Erik längst bak där är också med i juryn. Men sen så tvekar vi ju aldrig att slänga in några andra, kanske lite sponsorer och så, som vi tycker kan vara viktiga att få säga sitt också om det här priset. Och egentligen så är det ett stipendium på 25 000 kronor till den som tar hem juryns pris. Och det är inte bara presentationen som gäller nu, för att det vet vi att det kan hända vad som helst, utan det handlar om att göra saker under de här 24 timmarna och att visa att man kan jobba på det här sättet. Så att, tänk på det hela resan. För det priset. Men det vet vi ju att Ted bestämmer. Så att, Nej, men kriterierna är ju att man ska leverera en tjänst på 24 timmar. Så är det ju. Och det ska vara ett business case också. Så inte bara en fungerande tjänst, utan det ska finnas någonting som vi också tror på ska kunna säljas. Eller köpas, beroende på hur man nu ser på det. Ja. Men måste man välja sig det viktiga med en fungerande tjänst än ett business case? Ja, fungerande, det är ju det där med nätverket. Men, och det kommer vi tillbaka till. Men, yep. Nej, ja, mm. Bra. Var det bra? Ja, det var jättebra. Tack så hemskt mycket, Pernilla. Tack. Applåd. Jag kan nämna också att det här juryns pris då, eller .se-priset, det är nog ett av de mer tidspressade priserna i världen. För att poängen är att i princip direkt omedelbart efter att sista pitchen är färdig så sätter juryn sig ner och har en blixtöverläggning. Och det är därför vi skojar lite grann om Teds kriterier, för det brukar vara han som bestämmer när det är så kort om tid. Och så bestämmer vi helt enkelt vem som vinner och så annonserar vi det, så att ni vet det innan ni åker härifrån om ni är vinnare eller inte. Och ni kommer alldeles strax få lov att träffa förra årets vinnare också. Jag hoppas att vi har Johnny Strömberg från Sila på, det har vi, just det. Så du ska alldeles strax få komma upp och berätta vilket fantastiskt år ni har haft sen sist. Men nu efter Pernilla så tänkte jag att vi har en ny grej i år också, det är att vi har lite coacher på plats. Vi har upptäckt att vi skulle kunna krydda ert 24 timmars dygn här med lite extra godis. Och för den sakens skull så har vi en affärsutvecklingsspecialist och en marknadsförings- och PR-specialist på plats. Så välkomna upp på scenen båda två, Johan Jörgensen och Anna Fagerström. En applåd. Och jag gör helt enkelt så att jag lämnar över micken och vi låter proffset börja. Varsågod Anna, berätta lite grann om dig själv och vad du gör här. Hej allihopa. Jag tycker det är så sjukt kul att vara här. Jag har inte varit på någonting liknande tidigare, så det ska bli väldigt roligt tycker jag. Innehåll är ju huvudsaken naturligtvis. Men om man ska kunna förklara för andra vad det här innehållet är för någonting på ett bra sätt, så är presentationen av det här innehållet väldigt, väldigt viktig. Och det är här jag kommer in i bilden. Jag har tagit emot och sagt ja och nej till några tusen, säkert många tusen pitchar genom åren. Jag är journalist i botten och det är i den rollen som jag har sagt ja och nej till alla de här pitcharna. Jag har jobbat på tidningen Expressen i 16 år. Jag har jobbat på lokaltidningar, veckotidningar och faktiskt också kring åren runt 2000 som journalist på ett antal webbstartups också. Men det kan vi prata lite tyst om kanske. Nu senast har jag jobbat 9 år på TV4 som redaktör och på Nyhetsmorgon 7 av de åren. Och det är väldigt många som ringer till redaktionen där och pitchar. Så att jag vet ungefär vad som krävs för att i alla fall en sån som jag ska nappa. Så att jag är här idag för att hjälpa er och vässa era pitchar och ge lite inspiration. Och det kommer jag göra på det viset att jag går runt och pratar mer. Jag kommer finnas mest inne i det här rummet. Ser ni inte mig och vill ha kontakt med mig så kan ni twittra till mig på Anna_Fagerström. Som är mitt namn då. Och ni är jättevälkomna och ja, helt enkelt prata med mig om er idé, så kan jag säkert hjälpa er med bra idéer för hur ni ska pitcha sen om 24 timmar drygt. Det är sjukt kul att vara här. Tack snälla för att jag får vara här och prata med er idag. Ja, jag är också sjukt tacksam för att jag var här. Sagt Johan Jörgensen heter jag. Jag har hållit på med internet sedan det började någon gång på 90-talet innan webben fanns. Och sedan dess har jag sett otroliga mängder affärsplaner flyta förbi näsan.
De flesta har ju inte sett så roliga ut, men en del har varit ganska kul att titta på. Jag tror att jag under de här åren har skaffat mig någon form av uppfattning i alla fall, vad som är bra och vad som är dåligt rent affärsmässigt. Jag har agerat som entreprenör själv och som investerare i många av de här bolagen som förhoppningsvis nu, ni nu ska starta och komma till stordåd med. Så jag kommer också finnas här för att hjälpa er, kanske inte vässa er kommunikation, men för att hjälpa er att vässa era affärer och tänka lite grann affärsmässigt. Och jag tror att det här också har varit en ambition när det gäller 24 timmar, så att man ska gå lite mer från hack till att se liksom helheten i en idé. Det vill säga inte bara koden, även om den är jätteviktig. Det finns också en affär i koden. Och den ska förhoppningsvis kunna hjälpa er lite mer. Jag kommer också flyta runt här. Jag kommer sitta här någonstans. Eller så sitter jag nere i mittbassängen utomhus då. Och där kan ni också hitta mig. Ja, det är bara kör hårt nu och gör stordåd. Tack, Johan. Anna, vad tyckte du om Johans presentation? Hur skötte han sig kommunikativt? Ja, det får man egentligen fråga publiken om, tror jag. Men jag tyckte han var tydlig och sig själv tyckte han var också. Och det är bra. Det är bra. Även om man är Johan Jörgensen så är det bra att vara sig själv. Alltså. Ja, vi får fråga honom. Ja. Men om du ändå, nu när vi har alla samlade, om du skulle leverera ett hett tips inför pitchen imorgon, vad tycker du de ska tänka på? Då tycker jag att man ska visa att man brinner för det man gör. Att man inte ska vara rädd för att låta det verkligen inte bara skina igenom, utan man ska använda det. Det tycker jag. Och har man någon liten humormässig knorr så kan det funka om man har planerat i förväg, tror jag. Mm. Tänk på att det är en minut ni har på er på pitcharna. Vi ska dra det formatet alldeles strax. Men det är, får inte folk att gapskratta en minut i så fall, för då har ju pitchen gått. Liksom, nej, så men att det får man väl dra bort från den där minuten. Nej. Stenhårt. Johan, samma fråga till dig. Ett tips inför imorgon. Gör stordåd. Gör någonting som är riktigt spektakulärt och roligt. Som får oss att hoppa och jubla. Ingenting så här som vi har sett förut. Vi vill se nya grejer, roliga saker. Men känner ingen press. Tack ska ni ha, tack. Tack. Se nu till att utnyttja den här kapaciteten som finns i de här människorna. Fånga upp dem ordentligt. Nu ska vi lyssna lite grann på de som lyckades bäst förra året. Silar, välkommen upp på scenen. En applåd för förra årets vinnare. Representeras av Johnny Strömberg. Du ska göra en Hans Rosling. Du har en kasse med dig. Varsågod. Jag måste ju visa vart pengarna gick från förra året. Så att, ja, jag var med i Silar som vann förra året och vi var tre stycken. Det var jag och sen två kollegor, Ingmar och Jonas. De är på lite andra ställen just nu, bland annat Jonas är på något som vi kallar Summer of Code som var på jobbet, som ligger typ 30 minuter därifrån från A och sitter och hackar där. Men vi ska se, jag har väl inte förberett mig så jättemycket vad jag ska prata om, men jag kan väl i alla fall säga vad vi har gjort för någonting. Och vi har väl både hunnit med att byta ut en medlem i gruppen och gjort en, vi har varit lite moderna och gjort en pivot, så vi har bytt lite inriktningar, måste jag säga. Men vi kan väl säga att det vi gjorde förra året var ju att som han sa att vi ska vara lite roliga och sådär. Jag tror på mycket det vi kom ganska långt på förra året. Vi hade en ganska effektfull tjänst som vi hade gjort. Det gick ut på att vi läste av olika, man kunde lägga upp sökord till exempel på Twitter eller på Instagram eller på Foursquare och så vidare. Sen så läste vi av de här tjänsterna och visualiserade alla de här tweetsen och incheckningarna och Facebook-inläggarna som bollar som ramlade ner från toppen av skärmen. Plus att vi hade en fysikmotor på det här, så att man kunde kasta runt de här tweetsen och grejerna som de studsade och sådär. Så att det var om inte annat ganska unikt. Och varken vi eller jag tror inte juryn heller hade sett någonting som såg riktigt på det sättet ut. Men sen nu under året så har vi då, vi utgick från de här bollarna och det var väldigt mycket folk som hade mycket idéer om vad man skulle kunna göra och så vidare. Men alla var lite så här, man tittade på tjänsten och sa, fan vad coolt, vad roligt, vad harmoniskt det är att titta på. Men, alltså, men vad gör den för någonting? Vi har lite svårt att se affärsnyttan eller vad, liksom, varför ska man vilja ha den här? Så förklarar man det och så blir folk så här, men det lät ju faktiskt som en rolig grej. Men vi kände ju att det kanske inte är helt hållbart att man alltid måste förklara vad det är för någonting man har gjort för att de ska fatta varför det är bra. Så vi, i samband med att Ingmar valde att sluta hos oss, så började Mårten, en annan kollega till mig, som kom in med lite nya fräscha idéer. Vilket gjorde att, om vi tar nu en liten teknisk bit nu, så har vi
gjort om det grann så att vi har kvar det här att den läser, vi har ett skript som man säger som läser av olika vad ska man säga, vi har ju olika bevakningar på olika typer av tjänster, så den läser av det. Ja, vi kan kanske ta fram. Nej, vi kan inte göra det på den tyvärr. Oh no. Nej, men i alla fall så vi läser av de olika tjänsterna. Och skillnaden nu, tidigare så hade vi den här bollvisualiseringen, men det vi har gjort istället så att den här dashboarden, eller vad man ska kalla det, är helt fristående. Så att vi kan egentligen skapa vilka typer av dashboard som helst. Det enda vi har är, som sagt, för att vara lite tekniskt så har vi en add-metod dit vi skickar in objekt. Och sen får vi helt själva välja precis hur det ska visualiseras. Så vi har kvar den, precis den här bollgrejen som vi hade tidigare. Men vi har också gjort en annan board som vi använder bland annat på Startup Hack, och vi använt den på några temadagar på universitet och grejer. Och den vi använder den idag. Den finns på, vi kan väl skicka ut någon tweet sen om vilken URL det är, men det är silarapp.com/24hbc. Så då kan ni se hur den ser ut om inte annat. Och då ser ni att det ser inte riktigt längre ut som bollar. Men jag tänkte också att jag ska, som sagt, visa lite vart våra pengar har gått som vi fick från .se då. Vilket är väldigt värdefullt. Men en liten anekdota. Vi beställde stressbollar. För att vi tänkte så här, vår tjänst hade röda bollar. Så det är ganska perfekt att beställa såna här. Så jag beställde dem från något så här mystiskt företag i USA. Det var väldigt billigt. Vi betalade 1700 kronor för 500 bollar. Jättebra. Och så var han så här, ja men du måste fixa ett FedEx-konto för att kunna ta emot de här. Så, ja, det fixar jag väl. Så jag beställde FedEx-konto, fick fakturan från det här bollbolaget. Och så, ja men det är bra. Men det ingick ingen frakt. Så jag, ja men de kanske bakar in det i priset. Vad skönt liksom. Jag fick ingen faktura på det. Det är ju bra, tänkte jag. Så 4 månader senare så kom jag hem ganska sent en kväll. Och så ligger ett brev på golvet. Jag öppnar det och så står det så här. Jaha, från inkasso. Vänta nu. Ja. Och så öppnar det och så var det från ett konstigt företag. Så jag, nej, nu har jag fått en blufffaktura. Det ska betalas imorgon. Då googlade jag och visade det var ju FedEx, fast deras hela namn som man förut inte känner igen. Och den var på 4300 kronor. Så jag ringer upp de här inkassobolaget dagen efter. Och de, ja men du har en till faktura som ligger där. Och då var det på tullavgifterna. Så totalt så fick vi betala 5100 kronor för frakten av de här bollarna från USA. Och här har vi betalat 1700 för bollarna. Så att, men de var väldigt uppskattade. Vi haft dem på kontoret. Jag fick gå och samla idag, för att det var inga kvar i lådan, vilket betyder att vi har 500 bollar på Magnusens kontor som ligger utspridda någonstans. Men jag har i alla fall fått ihop en liten bunt här som jag tänkte dela ut lite grann. För jag tänkte, det är ganska stressande faktiskt. Även trots att det är Yasiragi så blir man ändå rätt stressad innan det är färdigt. Så jag tänkte, jag kan väl i alla fall köra lite grann här. Men jag tänkte också så här, för att bidra med lite visdom då, för nu när jag är ganska erfaren, om man så kallar det. För jag var även med nu, som sagt, och arrangerade Stockholm Startup Hack nu för en månad sedan ungefär, som en liten uppvärmning inför det här. Vår tanke var lite så här, den skulle mer vara fokus på att det bara skulle vara lättsamt. Och man fick göra exakt vad man ville. Och fokus på möten. Men i vilket fall det jag känner, mina tips går väl lite i lite i samma stil som tidigare. Och det är det att jag känner att det som är, jag tycker man ska passa på nu när man har ett sånt där hack, att testa på en ny teknik som man inte hållit på med tidigare. Som i vårt fall var den här fysikmotorn, väldigt roligt. Och lite canvas och så vidare. Så ta en ny teknik och se till att, jag menar, hela det här kommer ju ändå sluta med att ni ska stå inför 100 personer och visa upp vad ni har gjort för någonting. Och det är sjukt mycket roligare att visa upp någonting som är roligt att titta på än någonting som är så här, ja, vi har faktiskt tänkt ut det här, vi kommer sälja jättemycket, men de här wireframesen är inte riktigt representativa. Så det är roligare. Ta en rolig teknik och få till en rolig presentation. För då kommer ni själva känna er mest nöjda, tror jag. Så att det är väl det jag har att säga, tror jag. Tack. Nu ska jag kasta ut lite med bollar. Underbart, Johnny. Tack. Och vilken sjuk simultanförmåga du har som kan kasta bollar och prata samtidigt. Jag skulle inte ens tänka tanken, kan jag säga. Djupt imponerande. Du nämnde lite grann om ett annat hack också, Johnny. Vi ska faktiskt passa på att göra lite reklam. Jag vet att många här inne kör WordPress och det finns ett grymt event som kommer att gå av stapeln i anslutning till internetdagarna 2012.
i oktober. TDH, kan du masa dig hit? Tack. Jalla, jalla. Tor Daniel Hedengren, en applåd för mannen som tar WordCamp till Sverige. Hej, jag ska vara väldigt kortfattad. Den 22 oktober, som en del av internetdagarna Forum, så är det WordCamp Stockholm på Waterfront. Det blir WordPress i en hel dag och sen lite mingel och jättetrevligt. Massa bra talare och så vidare. Ett WordCamp är alltså en så officiell WordPress-konferens som man kan ha. Det vill säga den följer alla regler efter stiftelsen och sånt där. Vilket betyder att jag inte tjänar ett skit på det. Men i alla fall, 22 oktober, skriv in det i kalendern. Biljetterna släpps i veckan om Måns på .se gör sitt jobb. Han sitter där. Vinka. Vinka Måns. Jag har honom i skylla på om biljetterna inte är ute i tid. Det blir snorbilligt, så var på det. 22 oktober, WordCamp. Tack, hacka bra. Tack. Lovely. Det finns ett par stycken som vi ska passa på att tacka lite extra. Jag vill inte kalla detta för en reklampaus, utan jag vill kalla detta för någon slags sponsrade meddelande. För det här är våra vänner, verkligen. Ni har säkert redan upptäckt att där ute så har Glesys en liten monter. Har vi Glesys folk här inne som kan, där sitter ni. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni finns här och ställer upp för oss. Vi har också Lopia. Har vi Lopia folk här inne som kan visa? Här är röda tröjor, omöjliga att missa. Tusen tack för att ni finns till för oss. Pingdom finns inte på plats här, men ni har sett i ett lilla paket som ni fick att Pingdom ställer upp med ett provkonto till er, så att ni kan hålla koll på det ni hackar ihop också, att det fortsätter leva och fungera. Kundo, har vi Emil här inne i salen? Kom upp, Emil. En applåd för Emil Stenström. Var började Kundo någonstans? Det började här, faktiskt nere i det hörnet, runt ett bord här nere. Vilka var ni? Det var jag, Björn, Jonathan och David. Och när var detta? Det var 2009, första hacket. Ja, första hacket i januari 2009. Precis. Och vad har hänt sedan dess? Det har hänt massor sedan dess. Som det nu ser vi två heltidsanställda som jobbar på Kundo. Vi hoppas bli två till efter sommaren. Så att det händer supermycket. Fantastiskt. Och nu är ni här och sponsrar? Ja, nu är vi här och sponsrar. Det viktigaste som jag hoppas ni tar med härifrån är någon slags feedback på först en tjänst förstås, som ni kan visa upp för någon, men sen feedbacken kring hur man kan göra den tjänsten bättre. Och det är det vi vill hjälpa företag med och era tjänster med, att faktiskt få in den här feedbacken som är så viktig här i början. Så regga ett konto på Kundo och skicka ett mejl till oss, så får ni det gratis ett år. Fantastiskt. Tack så jättemycket, Emil. Tack. En applåd. Jag önskar jag kunde säga att Glesys, Lopia och Pingdom också hade startat här, men vi får väl så vara lite ärliga där och inse att så är det inte. Sen har vi FBX. Var är Martin snygg någonstans? Martin? Där är Martin. Vänd om. Applåd, Martin. Martin snygg på FBX. FPX är ett nätverk i Gävle som jobbar med framförallt location-based services, sån här tunga datatjänster, eller inte data, karttjänster och så. Men han är faktiskt här och hackar också, så Martin brukar alltid smyga omkring på såna här event och vara någon slags klok gubbe, men nu ska vi få se honom leverera också. Det är otroligt spännande. Det är alltså en filmvetare, ett tidningsbud och en praktikant och en kassa halvfärdiga idéer. Vi får se vad det blir av det. Sen har vi inte sponsorer, kanske jag vill kalla dem, men nog bland det viktigaste vi har på det här eventet. Och det är Social Video som är här i form av Björn Falkevik och Sara. Stor applåd för Social Video som filmar och dokumenterar detta. Och jag kan varmt rekommendera er att gå in på fkdv.se och titta på Social Video Falkevik Danehav, heter de numera, och det arbetet som de gör där. De är oerhört generösa med sin kunskap och fantastiska på att göra den här sortens produktioner. Vi har lite övriga hangarounds också. Vi har bland annat gänget från grundarna till SSVC, mamma och pappa Sweden Social Webcamp. Där har vi Thomas Wenström. Med lilla Eira i famnen, 13 veckor, yngsta deltagare någonsin tror jag på 24 Business Camp. Har vi Kristin här inne också? Nej, mamma ligger och sover. Thomas och Kristin är egentligen här för att ni ska kunna insupa deras kunskap i någon slags brett perspektiv och för att ni ska bli sjukt sugna på att åka till SSVC. Finns det några biljetter kvar? Det finns biljetter kvar. Bra.
bra. Det finns en töjbar gräns där. 390 anmälda redan. Och SSVC, Sweden Social Webcamp, det är alltså torsdag till söndag på en ö i Blekinge. Unconference, knytkonferens. Helt fantastiskt event. Om ni älskar detta så älskar ni det. Miljön är annorlunda, men den är lika fantastisk. Vad säger du? Ja, det går ett eget tåg, just det. Ett tåg som har finansierats via Funded by Me, bland annat, som liksom har startats upp. Daniel, du får vinka också. Daniel, Funded by Me. Också en snubbe som jag tycker ni ska ge en varm applåd, för han gör så sjukt mycket bra för hela det här communityt. Så det kommer alltså gå ett tåg ifrån, ett chartrat tåg, ett speciellt Sweden Social Webcam-tåg ifrån Stockholm och ner till nästan hela vägen fram till ön. Till Bräkne-Hoby. Så får ni se Bräkne-Hoby innan ni dör också. Det är fantastiskt. Nej, vet ni vad? Det börjar bli dags att prata lite allvar. Det här eventet kommer att starta alldeles strax. Det kommer att starta klockan 12 med att Ted slår i den där gånggången. Fram tills dess så kommer det vara lite mingel och lite lunch. Det kommer att dykas om här inne så att det är uppställt med bord och stolar och hackmiljö. Så att det är redo för er klockan 12 när gånggången går. Då ska ni vara här inne. Vi kan hacka här inne, men vi kan också hacka i en annan lokal som heter nummer 6. Den mystiska, mytiska lokal nummer 6. Men jag skulle rekommendera att ni försöker sitta här inne, för det blir en speciell känsla då. Klockan 18 till 21 så serveras det middagsbuffé, och ni har schema sittande här överallt också. Då är det middagsbuffé här inne, så ni går in och käkar och sen fortsätter ni hacka. Det kommer naturligtvis en nattmacka under nattens gång. Mellan klockan 7 och 10 så är det frukostbuffé, precis som idag, där inne också. När ni inte äter, sover eller badar så hackar ni. Klockan 10 imorgon bitti så måste ni se till att checka ut. Så ni måste alltså checka ut, och då blir det lite halvkalabalik med alla väskor och sånt. Men det brukar också lösa sig i sans och 24 business kampanj där allting löser sig. Men glöm inte checka ut klockan 10. Klockan 12 ska vi vara här inne igen, och då börjar pitcharna. Och pitcharna är verkligen det här eventets klo, skulle jag vilja säga. Det är en sån massiv energiexplosion när vi diskar av 50-60 team på strax över en timme. Ni får en minut var på er att presentera det ni har gjort. Vi bygger upp ett kvalificerat upplägg här inne med köer här och ut på det hållet och så vidare. Och det är bara tempo, det är energi. Och det är oerhört viktigt att vi får det här till funka så bra som möjligt, så att ert hack verkligen framstår i all sin lyster. Och då är det ett par saker som är viktiga att tänka på när det gäller den här pitchen. Det ena är naturligtvis att ni ser till att repetera den. För en minut går vansinnigt fort. Se till att repetera så att ni får in det ni vill ha på den här minuten. Se till så att ni har förberett för att nätet kanske inte fungerar. Silar hade lite problem förra året, och det var jättesyn. Som tur var hade alla tjuvtittat på er tjänst innan, så vi visste hur det skulle se ut. Men tänk på att ni har förberett för ett event där nätet kanske inte fungerar. Men vi vill verkligen trycka på att era tjänster bör ligga live, så att URL:en till er tjänst ingår som en del i pitchen, så att vi kan gå in och titta på den och njuta av den, om inte annat så efteråt i alla fall. Det är alltså okej att visa skärmdumpar eller visa en PowerPoint-presentation om vi bara vet att det ligger en levande tjänst i botten. Rent praktiskt så kommer vi ha en presentationsdator här framme, och för att det här ska funka med livesändningen så måste ni använda den datorn. Inga egna datorer tyvärr, utan den datorn måste användas. Det kommer att vara en Mac, det kommer att finnas Chrome på den. Vill ni ha någonting annat så måste ni säga till i god tid. Det finns också PowerPoint och Keynote på den. Och allra senast klockan 11.30, allra senast klockan 11.30, gärna tidigare, så måste ni ha kommit fram till mig här vid datorn med en USB-sticka eller en URL, så att vi kan förbereda det här upplägget. Annars har vi inte en chans att klara det på minuten. Vi brukar lyckas. Se till att ni håller 11.30 bara. Sen är det lite grann, det finns ju det stora juryns pris, men sen finns det ett litet som vi kan kalla för Jockes pitchpris. Och det är faktiskt så här att första året så trycktes det såna här 24-hour business camp t-shirts efteråt. Och jag har sparat en låda sådana. De här är unika. Det är den första och enda 24HBC t-shirten som finns. Och det är laget som jag, som är en väldigt dummare, tycker gör den bästa pitchen, kommer att få sådana t-shirts till hela laget. Så,
Där har ni någonting att sikta på. Ja, kära vänner. Vi börjar närma oss vägs ände här nu på den här introduktionen. Jag kan tänka mig att ni är sjukt sugna på att sätta igång. Jag ska inte stå i vägen mellan er och planerna inför hackandet. Tänk nu på tiderna bara. Klockan 12.00 så går gånggången här inne. Då sätter vi igång. 11.30 ska ni ha levererat presentationen. Alltså 23 timmar och 30 minuter senare. Då ska det finnas klart och installerat på den här datorn. Och sen klockan 12.00 på tisdag. Då börjar vi pitcharna. Slut. Frågor. Repetera. Verkställ. Tack ska ni ha. Då är det fri tid nu.